Ja, det är 14 juli. 12.021, 10.000 adderade för urfolkstideräkning. Och den där flaggan, Sveriges flagga, är uppe på stången för kronprinsessans Victorias skull. För hon föddes denna dag, denna härliga sommardag. För många år sedan. Hon har ju inte hjälpt till folket nu genom den här covid-fascistiska avrättningen. Det enda jag vet är att det står på kungahusets webbsida att både Victorias och Philips familjer räknas ha haft corona och därmed behöver inte vaccineras. Vilket är ju inget vaccin. Det här är en steriliseringsinjektion. Och rent av avrättningsinjektion. Det här är ett biovapen och jag är väldigt glad att de har inte tagit det. Däremot har jag inte märkt att de skulle hjälpa andra som de ska skydda. De har inte gjort några uttalanden för att skydda folket. Sen är förmodligen deras möjligheter begränsade, för det är ju inte någon riktig monarki. Och dessutom är alla kungligheter gisslan i Bill Gates IBM-tyranni. Men vi har ju utlyst urfolksmonarkens Leif den förstes regering. Och jag är en av två ministrar i den urfolksregeringen. Så Sveriges flagga är upphöjt där felaktigt. För tyvärr så är den här kronprinsessan Victoria ett bedrägeri. Och vi jobbar ju för att rädda deras ätt också från avrättningen. Och vi är väldigt glada att de har inte injicerats, men injektionerna pågår för fullt i Sveriges rike och i världen. Och den här mänsklighetens avrättningsprocess måste stoppas här och nu. Och därför ska ni följa webbsidan mss.lege.net och loveorder.info. Och på Facebook finns jag på Goda tinget, God's Indigenous Court, och Ditta, Gudalandet. Må gudarna vara med oss. Och med Glenn Dormer och Hanna Åsberg som turnerar genom Sveriges rike för att berätta sanningen för Sveriges folk som är utsatt för avrättning genom covid-injektioner som är förbjudna, likväl som PCR och andra gentester är förbjudna, för det är bara Trixetax medel för att genomföra avrättningen. Och alla ska fylla Oxa-checkar. Ni ska övergå till tremynts och karvstocks
systemet. Allt finns på mss.lege.net och loveorder.info. Bli nu domare, urfolksdomare. Överta era församlingar i Svenska kyrkan. Dra bort från dödskulten och gör församlingarna ledda av Sveriges urfolk i kärleksordning igen. Och låt denna flagga att representera kärleksordningsmakten i folkstaten Konungariket Sverige igen. Må det bli så. So what is going on? De håller på att ta ner träd här. Vad håller ni på med? Vad håller ni på med? Vad håller ni på med här? Förlåt? Varför tar ni ner våra träd? Vi har en beställning från Haningebostäder. Haningebostäder, vi har tvist med dem om vem som äger marken här. Okej. Okay. Ni kan inte ta det utan våran tillåtelse, vi är urfolksförening här. Men vi har bara en beställning, vi måste kontakta Haningebostäder. Nej, du får slut nu. Jag anmäler er. Anmäler oss den? Det får bli rättegång nu. Vi har en beställning. Men de äger inte den här marken, de har ingen rätt att beställa det. Okej. Okay. Så är det. Men du måste prata med Haningebostäder. Nej, du måste stoppa nu. Du kan inte stoppa mig. Jo då, jag kan stoppa dig. Jag är ditta retuma, ditta av gudalandet, urfolksföreningens ledare. Vi har en... inte det bättre att du pratar med Haningebostäder? Nej, du får lägga ner den där sågen nu. Ursäkta, du inte behöver skrika på mig. Men du har förstört våra träd utan att fråga oss. Jag har en beställning. Men vi har en tvist i hyresrätt och ärendenämnden. Du inte behöver vara arg på mig. Jag jobbar för en företag. Du har mördat det här trädet och det trädet och det trädet. Det är mitt jobb. Du har inte fått tillåtelse för oss. Jag har en beställning. I varje fall, lägg ner den där sågen. Då kommer jag lugna ner mig. Ursäkta. Vi har en beställning. Men jag pratar inte med dig, jag har hört vad han sa. Ja. Så du inte behöver skrika på mig? Ja. Så länge du inte håller sågen. Jag ska inte göra ingenting och mörda träd. Jag har en jobb, jag har en beställning till. Från Haningebostäder. Vad heter du? Jag heter Mark. Mark och ditt, Mark. Och din efternamn? Mark, mitt namn. Du ser hur vi jobbar för? Jag är en trädgård. Jag är en trädgård. Ja. Okay. Och du kan prata med Haningebostäder. Jag kommer göra det. Vi tar hand om alla skötsel här, plockar skräp, alla buskage, alla grassmatta, allt. Jag förstår. Ja? Men ingen har sagt till våra hus att ni planerar sådana arbeten. Men det är inte mitt problem då. Ja. Jo då, det är ditt. Nej, för är du inte, har mördat trädet. Ja. Så är det. Vi du har mördat de här träden. Ja, vi okay. Bor här. Vi har förening här. Ja. Men det är Haningebostäder. Och Haningebostäder utvecklar dödsläger här. Vi har anmält dem till hyresnämnden. Ja. Vi har Haningebostäder äger här då? Det gör de inte alls. De ljuger att de gör det. De ljuger? Varför de ska fixa fasad och grejer den? Jag har stoppat det. Du kan kolla det. Ditta retuma. Hyresärendenämnden. Jag kan inte kolla ingenting, jag bara har en jobb. Det är offentliga uppgifter. Ja. Det är domstol. Ja. Hyresärendenämnden. Men jag kan ringa den man jag har beställning för. Ni kan prata ihop. Jag har en jobb och jag gör mitt jobb. Förstår vad jag menar? Om du kommer göra det här, du kommer behöva betala för det här personligen. Jag ska betala på stolen. Du har fällt de här träden utan vår tillåtelse. Men jag har inte behövt din tillåtelse. Jag har tillåtelse från Haningebostäder. De är brottslingar. De utvecklar dödsläger här. Men jag ska fråga om den man kan komma förbi och prata med dig. Ni kan prata ihop. Om den man stoppar mig, jag stopp. Ja, förstår du? Du kommer ändå bli fällt.
Va? Du kommer stå i rättegången framfälld för att du har utvecklat dödsläger här i vår bostadsområde. Och hyresärendenämnden har ett ärende nu om det här. Att Haninge bostäder utvecklar dödsläger här. Och de håller på med att sätta på 5G-strålning och det är därför vill de få bort träd och allting. Vad så? Det är ni fäller träd och jag ska gå och prata medan ni fäller ner dem. Ni kommer inte fälla det här trädet. Så är det. Det här trädet står kvar. Och de kommer få betala för att de har fällt det här utan vår tillåtelse. Jag vill inte prata med dig. Jag orkar inte prata med dig. Jag pratar med honom. Honom inte här. Jag har lyssnat. Vad sa du? Ursäkta, jag har lyssnat. Du kan prata på mig. Men jag orkar inte prata med många. Jag tror jag tänker. Det är slut. Ni ska inte prata. Ni ska inte fälla det här trädet. Den man kommer nu. Kan du stanna, ja? Okej. Den kommer nu. Ja, vad bra. Dig, ja. Ja, tack. Så jag ska ringa polisen. Fällning av träd. Förlåt, jag uppfattar inte. Vad gäller det? Är du under 16 år, tryck 1. Nej. Okej, kan du berätta lite mer? Fastighetsbrott. Thank you.
fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kö. Har ni någon aning varför de ska tas ut? Ja, de måste sätta upp någon grej för riktig fasad. Jaha. För de här ställningarna, ja. Ja. Det är någon som har inga bostäder på väg till framöver. Det är fortfarande kö. Det händer. Så de kommer från Haninge centrum, ja? Jag vet inte, jag kanske lämnar ut hos Hörlund. Det är ju inte så att ställningarna skulle inte gå att sätta upp även om det skulle bli behövt. Det finns gott om plats. Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal. För ställningarna. Men det handlar inte om ställningarna. Det handlar om att de vill att vi ska inte ha träd här. Ska ni ta fler träd här? Vilka träd mer är det tänkta? Jag vet inte. Det här ska ni få ta ner eller? Nej, jag tror inte. Du kan fråga på det. Hej på dig. Hej. Så vad heter du? Stefan. Stefan, och efternamnet? Det räcker med Stefan. Jaså, nej för mig. Nej, okej, Stefan Eng. Vi har ju anmält till hyres- och ärendenämnden. Vi har ett ärende. Har du hört om det? Angående renoveringen, ja. Ja, precis. Ja. Så, den rättegången har ju inte skett än. Nej. Så varför tillåter ni er sådana friheter? Alltså det är, vi kommer ju att tyvärr vara tvungna att ta ner träd som står alldeles för nära fasaderna. För att det är risk för att de förstör husen. Precis som de här två trädena och de trädena då. Rötterna går in i grund. Nej, men den här har jag faktiskt tänkt på också. Att de är lite nära. Men, ja, men de där är lite längre ju, det här är ju fortfarande väldigt unga träd. Och de kommer bli mycket, mycket större. Och tyvärr då så har vi ju ett rotsystem som är mycket, mycket större än själva grenverket. Ja, och det går in i grund. Och så. Det vi kommer att göra
utan er. Ja, det är ju de här två och de. De här kommer vara kvar. Ja, för de utgör ingen hot mot fastigheten så att säga. Då. Fastighetsgrunden, ja. Nej, precis. Så de står så pass långt borta. Ja. Och det, men alla träd kommer att... Ja, vi är tvungna att ta ner de här, men de kommer alltså att hanteras andra träd längre ifrån. Ja. Och den här planerade utbyggnaden, att de planerar att bygga här två hus, vet du när den ska ske? Nej, det är kommunen som håller på med det raset. Men de här träden ingår inte i den faran för de byggnaderna? Det törs jag inte svara på. Det är någon planering som kommunen håller på med. Just nu så har jag bara att vi måste ta ner ett antal buskar. De kommer inte att tas bort, utan de kommer klippas ner runt det huset. Vi är tvungna att ta de här tre träden och de här två på grund av att de står alldeles för nära. Men den är inte så nära. Nästan tre meter. Just nu är den. Men när vi ändå håller på så kommer vi är tvungna att ta ner dem, men vi kommer att återplantera. Jo, jag återplanterar den där. Nej, alltså. Inte återplantera, inte dem, men vi kommer plantera nya träd. Men det tar ju 50 år att få så fina träd. Ja. Det här är ju otroligt fin märke också, vet du det? Ja, ja. Det här är ju lövtalva eller lövgran. Ja, det är en speciell gran, jag kommer inte ihåg exakt vad de heter, men de är väldigt speciella. Kunde jag undvika det på något sätt så hade jag gjort det. Ja. Jag vill absolut inte ta ner mer träd än vad som är nödvändigt. Och tyvärr så har vi några träd. Vi har ett jätteproblem med att träna går in i avloppsledningar och sånt här som skapar stora problem för fastigheten. Det blir översvämningar, avlopp och sönder och så vidare. Och de här, alltså trädets form är själva rotsystemet nere i marken också. Så de grova rotsystemen, de är lika grova och långt ut som de här grenarna är. Sen har de sugrötter som skickar väldigt mycket längre ut. Mm. Och det är tyvärr så måste vi göra det här. Och hur djupt går grunden för det här huset, vet du det? Det måste vara rätt djupt, va? Alltså rötterna, de är ju precis vid ytan, så att grunden går ner, rötterna är säkert 2-3 meter in i huset och under grunden. Så att, men vi tyvärr så måste vi göra, jag kan inte göra på något annat sätt. Och jag vet att ni har ett ärende så att byggnationen här kommer att dröja. Så att, men det är märkligt faktiskt att de inte tog det utan kö, det där ärendet. För det behövdes ju verkligen att ta det utanför kö. Ja, jag är inte så involverad i det. Jag är mer ansvarig för utemiljön och marken. Mm. Så att det är jag som håller i det här och har de här underentreprenörerna under. Ja. Men då har jag i varje fall fått din förklaring. Jajamensan. Vilket jag tackar för dig. Ja, varsågod. Det var så lite. Däremot så sätter jag mitt yrkande till dig att den resterande trädet får inte tas ner idag. Den kommer inte. Och då kommer du begå brott. Jo. Ja. För vi har en tvist angående vem äger marken här. Mm. För vi anser att ni håller på att utveckla ett dödsläger här. Ni har redan gjort det. Det satts upp de där elektriska strålningsmobilmaster med 5G, 4G, 3G. Vi får ingen upplysning. Ingen som mäter hur mycket de strålar. Det pågår experimentella injektioner som genmodifierar människor. Det här är avrättningsplats. Men det har ni ett ärende på. Så att, men tyvärr... Vi kommer vara då samarbetare med massmördare. Okej. Okay. För jag håller på nu och säger till dig, du får inte ta ner det där stället idag. Men vi kommer att göra du det. Du får faktiskt vänta tills rättegången kommer. Och efter jag kommer ta ner dem. Ja, hej. Är det polisen? Ja. Jag vill anmäla markägartvist och brott på marken. I jordbruk. Vad är det? Brott. Vilka brott?
Danmark. Jordbro, Haninge. Tackar. Ditt samtal är placerat i kö och vi tar hand om det så snart vi kan. Your call has been placed in queue. Please hold. Alla våra handläggare är fortfarande upptagna. Så den här granen kan ju tas efter rättegången. Det gör inget. De där rötterna kommer inte växa så fort. Nej, men vi måste ta ner dem idag. För nu har ju entreprenörerna här. Vi har ett beslut. Det är inte så dyrt, vet du. Att ta en entreprenör om ett par månader. Nej, men jag kommer. Var inte så futtig nu med några tusen lappar. När ni ställer upp här i dödsläget. Och vi måste vara bestrålade hela tiden. Och det är bara träd som skyddar oss. Och vi har lekt så fint där i skogarna av de här träden. Och den här sommaren är så varm. Så det här betyder mycket att vi har skogar från det här trädet. Men och vi kan spela kort där. Har påbörjat en nedkapning här. Så men den där träden, den där sidan är inte skadad. Men vi kommer ta ner den. I alla fall. Ja, men så gör vi. Ni totalt struntar i vad markägarna ur folk bestämmer. Och ni väntar inte på det heller. Ni är så vana att köra över människor. Det är inte okej. Men nej, de ska ta träden runt huset. Men rättegången är inte klar. De har ingen rätt att göra det. Hyres- och ärendenämnden har en rättegång på gång. Och den kommer hända i höst nu. Ja. Du kommer inte leva när de växt upp. Nymas? Ska de? Ja, 60G15 meter. Var såg du det? På TV, några dagar sedan. Ja, visst. Det är någon som gör det för din skull. Ja, de ska grilla oss ordentligt här. Ja, det kommer bli många master här. Det de har ju upptäckt att vi är starka här, att vi tillåter inte jävlarna göra vad fan de vill. Hur mår du idag? Ja. Hur mår du? Ja, dåligt. Dåligt? Visst, de har injicerat dig, stackaren. Vi har precis spelat kupp i skuggan av de här fina träd för igår. De är så underbara.
Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kö. Ja. Ja, stackars trädet. Det är för jävligt. Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön. Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan. Ja. Och sen när jag har släppt det här, då kommer de ta ner den, ja? Ja, de kommer ta ner det idag, efter dem. Men kan vi inte komma överens att ni tar ner det till hösten? Nej. Alla våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kön. Från mina chefer. De vad heter din chef? Som hon heter Pernilla Helg, men det är Henrik... Mikael Birgersson heter han som är projektledare för bygget. Men vi har ju faktiskt skrivit till ärkebiskopen. Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan. Jag förstår och de här, den biten. Och de här rättegångarna måste ta sin gång innan ni kan sätta igång med förstörelsen. Mm. Men det, jag vet att ett ärende ligger inne hos... instanser nu angår, eftersom du inte har skrivit på pappret. Vill du att vi ringer upp dig när det är din tur? Tryck 1. Annars du är kvar i kön. Som du inte känner till. Nej. Men här står jag och säger att du finns där. Och det borde vara bra nog att en levande människa som folk vet att vi har urfolksförening, att vi har utlyst återtag av folkstaten Skånungariket Sverige resurser inom befintlig utvecklad dödslägersystem som du arbetar för. Och när jag står alla här, våra handläggare är fortfarande upptagna, men du behåller din plats i kö. Att utreda om det är sant att det här är utbyggt dödsläger nu. Ja. För du är faktiskt också en utfolksman. Jag vet, vi har ju pratat förut om det här. För ett år sedan när vi hade informationen i kyrkan så pratade om det här. Så att, och det är ju mina chefer och andra men som håller på med. Men du är själv en man. Ja, det. Det är viktigt att du står för att det inte... Det är fortfarande kö, men vi tar hand om ditt samtal så fort vi kan. Men har du utrett hur mycket de strålar, de här masterna? Nej. Det har du inte gjort. Nej. Och det är ju den där masten som står där borta, den står ju inte på Haninge bostäders mark. Men ändå, den strålar inte på oss. Men du bryr dig inte om det. Va? Men du bryr dig inte om att vi blir nedstrålade här. Och därmed har du förlorat din auktoritet. Mm. Och du håller på då att framstå i en brottslingsstatus. Okay. Som samarbetar med massmördarna. Mm. Och nu har jag upplevt dig om det. Du kan faktiskt. Du kan faktiskt. Välkommen till Staten Röja. Ja.
Du behöver inte lida massmördarnas order. Nej, mitt beslut är att vi kommer ta ner de här C-träden. Men då har du lidit massmördarnas order. Men vet du att du kan faktiskt titta på... Ska vi gå undan lite så jag hör dig? Ja. Arbetslöshetsersättning och inte bli massmördare, utan att bli massmördare. För du har jobbat för massmördare. De håller på att utveckla här sådana där bestrålningsfaciliteter där folk steriliseras. Och dessutom de här injektionerna som påtvingas genom list och folk nu är också väldigt giftiga. Men träd är också viktiga för oss nu att skydda oss från de här strålande master. Absolut. Alltså, skulle jag kunna fatta ett annat beslut att vi kan behålla träderna, då hade jag gjort det. Men du kan skjuta det beslutet i hösten. Ja. Nej, jag kan inte göra det. Är du förresten vaccinerad? Ja. Men då får du hålla 3 meters avstånd från mig. Okay. För du sprider spike-proteiner som är steriliserande och kan framkalla skosjuka. Okej. Så småningom, inte på direkten. Nej. Och du ska tugga på talvar regelbundet. För, för det upplöser spärkrotintressant som växer i din kropp. Ja. Lite överallt. Yes. Men talvar är bra att tugga på. Ja, okej. Okay. Ja. Det är inte så gott. Så att jag... Det är inte gott, men, men det finns programmer i dem. Ja, okej. Okay. Och den är känd för att lösa upp sådana otyg. Gäller det granskott också, eller? Eller är det bara jag är osäker. Jag tror inte dessa... Åt jag mycket som barn. Ja, men jag tror inte de här dyger. Men det ska vara riktiga, ordentliga tallar, du vet. Fullvuxna. Titta på de där så att du inte gör någonting. Jag är lite osäker vad den där är för sort. Vissa innehåller väldigt mycket terpentin i barrväxter. Men terpentin, jag kommer inte käka de här. Nej, nej, nej. Precis. Bara, nej, men det är bara så att det här ska bara läggas i bas. Ja, yes. Vi ska sörja dem. Ja. Vi ska sörja det här brottet som ni begår på. Ja, det är jättetråkigt att du tycker det. Jag önskar jag kunde göra på ett annat sätt. Jo, men... det kan du. Du är en man. Du kan gå och... Ja, gå på arbetslöshetsersättning. Jag önskar att jag kunde låta träden vara kvar, men jag har ett jobb att sköta. Vi har fattat ett beslut. Men då är du inte längre en människa. Du är en biorobot. Okej. Men du hör inte vad jag säger. Och jag har förklarat mig rätt tydligt. Ja, ja, och jag förstår det. Jag respekterar dina åsikter. Jag har en annan åsikt. Så är det. Men du har ingenting att säga här. Du bor inte här. Det är vi som bor här som har... Jag är uppvuxen i Jordbro. Jo, men vi bor vid det här huset. Du bor år. Inte vid det här huset. Nej, så du ska inte ta våra träd. Då är det en brottning. Och ni ska flytta det tills rättegången har skett. Men ni respekterar inte det. Men ni, då är det som det är. Det är illa. Ja, då, det är illa. Då får det gå vidare till en rättegång då. Så. Men du vet, Sveriges domstolar, de är övertagna också, vilket de också säger, men vi får inte vår lön ifall vi inte dömer på ett visst sätt. Och det är därför de har byggt ut det här dödslägret här. För alla är som du, de bara gör som chefen säger. För ni är inte längre människor. Ni hör inte vad människor som bor i husen säger. Nej, det är för jävligt. Det är tråkigt att du tycker. Nej, att jag tycker det är bra. Ja, för jag står och försvarar folk. Nej, det är tråkigt att du tycker att jag inte är en människa. För du är helt enkelt biorobot av den där chefen. Och chefen är biorobot av sin chef. Och den första chefen är biorobot av Bill Gates. Du vet, och Bill Gates sitter och rullar tummarna. Medan han grillar Sveriges folk. Och fördjupar... Och förgiftar. För du vet inte vad som fanns i den där injektionen som du tog. Du har ingen aning. Och därmed har du omyndig förlorat dig själv. Men vilken förresten tog du av dem? Vilken av dem tog du? Pfizer. Det är ett Pentagons patent.
De har bestämt att avrätta just västvärldens folk. Jag måste bara få det här samtalet. Jag kommer tillbaka alldeles strax. Hallå? Ja, mitt samtal till polisen har upphört också. Lite slant från Bill Gates på era visa kort. Mastercard är vilket bolag? Det är inte svenskt. Du vet, det här är digital övertag. De mördar oss och ni alla bara... Men du har ju själv, du har till och med två mobiler. Jo men, ja, men jag stänger av dem när de inte behövs. Det är skillnad för många. Men det vet du inte om jag gör. Men nu pratar vi inte om mobilen, nu pratar vi om att du kan ringa din högtryckstyrka. Vi kan försöka få ett annat beslut. Jag ska fälla de här tre träden och se till att de blir fällda idag. Det är liksom det. Sen får du vända dig upp till Haninge bostäder eller kommunen. Eller... Där är polisen, vad bra. Toppen, toppen. Så frågan är, vad heter din högsta chef? Anders Gillberg. Anders Gillberg. Men det är ju Haninge Botteddets vd, ja? Jajamensan. Ja. Och han är på jobbet idag, eller? Är han på semester? Nej, han är inte på semester. Jag tror han går på semester nästa vecka. Vad bra, men då kan vi prata med honom. Mm. Hej. Kommer fram med det trädet nu bra. Vi får se om det blir så, för vi har tvist i domstolen. Okej. Okay. Okay. Men jag kommer ju från kommunen. De har ju ni är initierade, va? Va? Ni har tagit sprutan, va? Nej. Jag har gjort det, men... Det är inte bra för sig. Det är steriliserande, sägs det. Ja, det sägs det, men det finns inte så mycket, det spelar väl inte så stor roll om jag tar det beslutet, eller hur? Vad är det som händer här? Du kanske kan smitta henne också, ifall de är själv. Har du hört att de kan vara självspridande? Jag tänker inte diskutera gällande corona, utan vad är det som du pratar om, någon twist? Men det finns ju ändå det, så vi måste hålla distans. Ja, men jag... Och... Nej, det är för twist. Han måste stoppa det. Vi kan inte prata med dem, de håller på. Jo, det kan jag. De kommer fälla ett levande träd. De har ingen rätt i det. Nej, men du får berätta vad det är för twist. Inte när han står med sågen. Alltså, ni skyddar brottslingarna. Så ni kom för att skydda brottslingarna? Nej, jobbar för kommunen. De har ju beslut. Nej, det jobbar de inte alls för kommunen.
Vi har tvist i, vi har tvist i ärendenämnden. Med vem? Ja, urfolks. Kolla, han bara kör på. Vilka jävlar ni är. Vilka parter? Ni kommer att skydda brottslingar. Vilka parter är i Vad heter i du? Jag heter Desiree, men vilka parter är i tvist? Urfolksföreningen. Och Haninge bostäder. Okej, men Haninge bostäder äger det här, eller? Nej, de äger inte. Det är urfolksförening som äger. Och vi har tvist i ärendenämnden. Okej. Hur länge har den pågått då? Den kommer ske till hösten. Ja. Och vad gäller den? De har inte prioriterat den rättegången. Men vad heter den? Den gäller markägande. Markägande? Jennifer, och vad är ditt efternamn? Det behöver jag inte säga direkt. Nej, just det. Ni tillhör brottsligheten. Ja. Men du kan inte gå dit när de håller på att riva träd. Nej, men den har redan fallit, vet du. Jo, men de håller på att riva träd. Jo, men jag går inte dit, jag står här. Då får du hålla ditt avstånd, så behöver du inte gå iväg. Men jag förstår det. Ja, men kostnaden kan du hålla det då. Jag vill se era legitimationer. Det är dock ingenting som du kommer att få lov att filma, eftersom vi har andra uppgifter där som inte är ska sprida. Men då får du säga högt ditt nummer. Du kan få mitt pricknummer. Det har du där. 5999. 5999, ja. Bricknummer i vad? Ja, det är mitt anställningsnummer, mitt bricknummer på polisen. Det är bara jag som kan identifieras genom det. I vilket bolag? Polisen. Polismyndigheten. Polismyndigheten. Ja, det står där. Och det är Sveriges hela polismyndighet. Ja. Det är bara jag som har detta bricknummer. Mm, jättebra. Och du heter Desiree, ja? Och du heter Jennifer. Och ditt brittnummer är 2834. Och vet ni att polismyndigheten är registrerad på Duns & Brad Street? Vad sa du så bra? På Duns & Brad Street. Okej. Okay. Vet ni vad Duns & Brad Street är? Nej. Det är ett amerikanskt bolag från District of Columbia. Och de har övertagit våra myndigheter och de utvecklar dödsläger här. Så tyvärr så arbetar ni för ett dödsläger. Det förklarar mycket, va? Om ni tänker efter. För de har satt upp de här masterna. Ingen mäter vad de strålar. Och det är väldigt skadligt. Och vi har begärt av Haninge bostäder att vi ska mäta vad de strålar. Vi har inte fått någon utrustning för att mäta. Du behöver äta faktiskt tallbark för att lösa upp de där spike-proteinerna som mRNA skapar i din kropp nu. Och den skapar kristaller. De kommer växa till galna kosjukan i din hjärna ifall du inte äter tallbark. Inte äta, men tugga på dem. Men den intresserar inte. Det var okej, va? Ja. Men det här kommer du stå i rättegång för. Ja. Det var för jävligt. Ja. Och ni med, Desiree och Jennifer. Ni kommer vara inbjudna till urfolks rättegång. Och vi kommer utreda, verifiera och validera polismyndighetens avtal med urfolket och folkstatens konungariket Sverige. Medborgares föreningar. För polismyndigheten har inga avtal. Den är övertagen av främmande makt och de utvecklar dödsläger här. Och ni hjälper dem. Som det just stannat här. Och det är ni skyldiga för personligen. Och det de har gett er nummer och ni har inga efternamn.
det hör till bilden av brottsligheten. Det är organiserad brottslighet av etablerat dödsläger. Jag ringde upp och kallade på polisen. Men jag kopplade sen till Haninge, men sen var det kö där också. Och den kön bara försvann. När vi pratade, de kanske... Men i varje fall, det var bra för dem. Så har vi gått igenom hela brottsliga organisationen. Ja, men det är bra. Och vi kan sen kalla er och reda ut alla dokument, alla avtal. För det är så vi gör. Vi måste reda ut, verifiera och validera era anställares avtal med folkstaten på Sverige som de har upplöst. De har registrerat Securities Exchange Commission. De har registrerat Sweden Kingdom of. Det är USA. Och det bolaget kör de i hela Sverige. Alla fängelser, polismyndigheter, Domstolsverket, alla är i District of Columbia registrerade som Dunson Bradstreet affärsbolag som de kör genom Visa, Ford, Mastercard. Alla är på Visa Card, alla är på Mastercard. Vi har inga stockar i folkstaten på någon i Sverige. När ni får passet, vilket polismyndigheten ger, varken ni eller jag får avtal i folkstaden på någon i Sverige. Egendomar, mark och allt. Och nu kommer de på att terrorisera er. Och de terrorisera både med 5G, 4G, 3G. Vilket ni har de här utrustningarna på er. De är skadliga också för er hälsa. Och ni kan faktiskt börja fylla in. Ni kan börja fylla in utfolkscheckar. Vi har utfolkscheckar som är lagliga. Och ni har rätt att få 20 000 i månaden utan någon arbetsinsats, bara som utfolkskvinnor. Plus professionella medel. Men det systemet sätter vi igång genom socialen. Och socialansökan är den enda lagliga checken nu. För allt annat är övertaget av Bill Gates och maffian. Och det, ja, det är bra att veta, Rita. Vi måste röra oss vidare nu. Nästa år kanske föds inte ett enda barn. Nej. På grund av den här vaccinationen som de kallar, som är inget vaccin faktiskt. Det är en genmodifierande injektion. Så människor som har fått injektionen, de är inte längre... De har ingen mänsklig genetik längre. De sprider steriliserande spike-proteiner som kan vara smittsamma. Så han tackade för hjälpen, det gjorde han. Det gjorde ni. Så det här är ju nu. Det här är organiserad brottslighet när de samarbetar. Haninge bostäder och polismyndigheten. De hjälps åt för att bygga dödsläger här. Och
för att Bill Gates ska bestämma vilka bolag. Bolag har intäkter. Det är riktigt illa. Och vad gör du? Du måste komma nu och ta ämbete i urfolksregeringen. Medborgarsheriffer behövs som aldrig förr. Medborgarting. Urgamla domstolar måste återuppstå. För annars, redan nästa år, kan det hända, föds inga barn i Sveriges rike. Vi måste faktiskt hålla avstånd från de geninitierade, genmodifierade, initierade, förgiftade människorna. Och vi måste skapa trygga miljöer för dem. Men framförallt måste vi skapa trygga miljöer för de ekologiska människorna. De genekologiska människorna som fortfarande kan få barn måste skyddas från de här förgiftade, smittsamma, steriliserande. Om inte vi gör det så kommer det inga barn födas i Sveriges rike nästa år redan. Det är väldigt smart attack. Må gudarna vara med oss. Här vid Jordbro Stockholmen sker det fortfarande brott. Ja, in trädgård. 0735 083211 eller 0760 245563. Lilian sa att de kommer att bygga upp en till mast här med 6G, har de sagt på nyheter. Vad tycker du om det, Vaggen? Hur besökt du är? Oj, en till. Det är riktigt baggfest här. Vid mina härliga planteringar. Som jag kan skryta med. Kolla vilka tomater jag fick. Det här är sädtagna från vanlig affärssädtomat. Det här är lavendel som jag har tagit fram från säd. Ja. Men det här är väldigt roligt också. Och de luktar mina... Blomärtor. Men det här är för jävligt alltså. Det som hände idag.
mycket underbar manskraft. Som ingen mycket underbar manskraft går till fel arbete. Som är inte alls godkänt av urfolksregeringen. Eller lokala urfolksföreningar. Det är bara Bill Gates som anlitar människor. Genom Visa, Mastercard, appar som alla går genom hans teknokrati, digital tyranni. Och ni kollar inte. Ni måste verifiera och validera varje bolag, varje process. Det är det vi ska göra. Återta nu. Ja, här är mina kvisttomater. Kolla vad fina. Och där, kolla, där är till och med dubbel. Dubbel uppsättning. Det är några 14 tomater. De här jättefina träden, löv. De här jättefina lövgranarna. De är borta nu. Jag kommer sörja dem. Och det är därför det är bra att ha invandrare som anställda. För de vet ju inte urfolks sed och urfolks lag och urfolksregering. De bryr sig inte. Bara de får lite cash. Eller digitala poäng i social scoring. Slavlägrets Visa och Mastercard. Så som det nu är. Det är därför är det så lätt att ockupera vilket land som helst nu och avrätta dess befolkning. För ni har inte validerat och verifierat bolagsledningarna. Varken av sockenledning eller statsledning. Och de är alla övertagna av Bill Gates maffia som avrättar nu världsfolk. De har arresterat alla. Gör alla stater bankrupta genom lockdowns. Och det finns inte ett öre till försvar. Så upp nu. Upp nu till försvar av Sveriges folk. Vi behöver inga vapen. Det är det. Det handlar inte om det. Det handlar om att vara sheriffer och verkställa urfolksregeringsbeslut. Det handlar om att vara bokförare och verifiera och validera den kriminella bokföringen som har nu överfört allt till Bill Gates, IBM, digitala servrar. Och där det är bokfört, där det är förvarat, där kan de stjäla allt. De kan stjäla alla länders alla resurser. Men tack och lov så har ni oss och vi har ju återtagit allting genom beslut och lämnat in det till arkebiskopen. 6 juli här i Jordbro genom Jordbrokyrkans präst. Men ifall ni inte kommer nu och hjälper till och tar ämbeten i urfolksregeringen, så kommer ingenting hända och Sveriges folk kommer avrättas ostört. För alla går och arbetar i mördarnas bolag.
Men du vet att nazis också, när de sköt, sa att... Ja, de... Våran chef sa det. Jo, men du kan faktiskt bli arbetslös. Och ta våra urfolkscheckar och arbeta för oss. Jo, du kan söka tjänst hos urfolksföreningen och bygga urfolkstempel. För vi behöver också fälla träd i Jordbro gravfältet. Vad sa du? Du är jättearg. Nej, nej, jag är inte arg ifall du fäller träd på rätt ställe. På mitt jobb, jag hade en beställning för att fälla de träd, så det är... Men du måste, vet du vad du måste göra? Du måste begära deras bevis på att de äger mark. Ingen frågar om det. Men det är fortfarande inte ditt problem. Och det är därför de kan utveckla dödsläger här. Att ingen frågar om bevis att de äger den här marken. För de gör inte det. Jag kan inte svara det. Ja. Och det är precis så sa också nazi. Som höll på att skapa nazi-dödslägerna. Men vår chef sa att vi måste göra så och så. Men det är din plikt att kolla deras avtal. De har inga avtal. De har inga bevis att de äger den här marken. De har stulit allt från urfolket här. Ja, ja, precis. Ni är ju biorobotar. Ni gör allt för Bill Gates money. Visa kort och Mastercard. Det är falska pengar alltihopa. Och ni jobbar för dem. Marianne, sa de att de ska ha 6G här? De ska bygga en till mast här, jävlarna, och grilla oss här. Ja, så är det. Så det här är uppenbarligen en... present till... Jesuitpåvens... anlitade kronprinsessan Victoria. På födelsedagen. Det är ju ingen slump att de gör det här 14 juli, just när den där flaggan är felaktigt uppställd. För folk verifierar inte, validerar inte sina monarker.
det är så här. Man utvecklar dödsläger på platser där samhällena var. Och förgifta folk. Och medan de gör det så har kronprinsessans Victoria födelsedags flagga hyssats. Nu ska jag ge de här checkarna till arboristen. För han har ju blivit involverad. Vi hoppas att han kan hjälpa till med att skaffa fälla de där tallarna i jordbrografältet. Kan ni lämna dem där och sitta på? Ja, gör det. De här är ju ännu bättre. De här blir det inga. Där kommer ju savet, va? Den är kladdig, va? Men jag, eftersom ni blev ju ändå så engagerade, jag ville ge dig det här. Det här är våra urfolkscheckar. Du kan kolla det, vad jag pratade om. Varför vi ska ta det? För gudarna har gjort dig engagerad i det här. Du är nu... Ja, men det, vi bestämmer ingenting, vi bara jobbar för dem. Ja. Nej, det här handlar inte om det. Det här handlar om att vi ska bygga tempel av jordbrografältets tallar. Okay. Vi ska fälla träd där. Ja. Men vi måste ha hästar för att dra ut det. Ja, jag förstår det. För de körde med traktorer där. Men du kan ringa mitt företag och se om vi kan hjälpa dig om du behöver fälla träd. Nej, men du är här. Och jag ger er de här checkarna. Alltså, för de är... De måste översättas också på alla andra språk. För att urfolk... Ja, men man pratar svenska. Jag försökte prata med dig förut. Men han kan andra språk, vet jag. Ja. Och det, samma som alla. Ja. Ja. Så, du är inte svensk också? Nej, precis. Jag är svensk också, men jag är lettisk också. Ja. Och så det är väldigt viktigt att ha makt över sin mark. Och Bill Gates har stulit all mark, du vet, genom digitalisering. Och vi har skapat de här checkarna. Det här är sammanförande blankett där du kan skriva upp vilka checkar du har fyllt. Mm. Men de här checkarna fyller man varje månad och får 20 000 utan att arbeta. Ifall man har avtal med urfolksföreningen. Okay. Ja. Och det här är för statsåtertag, för markåtertag. Man kan fylla in och bokföra det i urfolksföreningen. Men jag ger inte min chef det. Vad skriver de sig? Men det handlar inte om din chef. Det handlar om alla människor. Alla människor. Men min chef måste kolla. Gudomliga. Ja, jag förstår. Men jag menar att alla människor är gudomliga. Du är skapad efter Guds like. Och det är du som ska bestämma över ditt liv. Och man kan bara säga upp sig och gå på ersättning från socialen. Vi ser att de här kyrkarna hit. Du jobbar för Bill Gates. Det är det jag pratar om. Jag jobbar för Bill Gates? Ja, för han har de här projekten. De ska skapa här en sån där Bill Gates centrum. Är amerikansk, nej? Men visa kortet i din ficka är också amerikansk. Visa card, Mastercard. Jag vet inte vad du pratar om. Visa card. Plastkortet. Ja. Bankkortet. Ja. Det är ju amerikanskt bolag. Ja. Visa, Mastercard. Ja, jag förstår det. Nu förstår du. Ja. Och det är de som ska bygga här ett sånt där centrum. Visa ska bygga här. Det är ett betalningsmedel överallt. Okay. Från Kina, social scoring poäng nu. Det är ett jättestort dödsläge. Det är därför du har arresterat allihopa. De behöver inte folk mer. De ska bara spruta in, förgifta. Inom 2 år kanske dör folk. Och ingen kollar vad som finns i vaccinet.
du vet. Och de där hade de satt upp också. Så det är därför vi har de här checkarna. Genom checkarna kan vi ta tillbaka makten. Det är det jag ville berätta för er. Men de skiter i oss. De försöker strunta. Och det är därför vi behöver sheriffer också. Och där kommer en Kongo-kung där. Den där killen är från Kongo. Han är jättehäftig faktiskt. Ja, men det kanske får inga barn redan nästa år, du vet. Ja, men vi är klart för idag. Jag vet inte om de kommer fälla med träd. Jag har ingen aning. Jag pratade med honom och han sa att han ska inte fälla med träd. Inte i varje fall, inte det här året. Du måste förstå att vi har bara en beställning för dem. Jag vet, men jag bara väcker dig. Att du ska inte vara Bill Gates slav. Du är en hel kar. Du kan vara sheriff här. Du kan bygga upp våran vikingatempel. Du kan typ... Och det kan man göra bara genom att ta sig upp sig och ta social poäng hos socialen. Det är bra, tack. Annars jobbar du för Bill Gates dödsläge kanske. Var bor ni annars? Va? Ni bor inte i Haninge? Stockholm. För ifall de här injektionerna är steriliserande så kommer inte några barn födas nästa år. Men ingen pratar om det. Det här är jättesmart attack. Därför att ingen har såna här checkar. Ingen kollar beställning. Vem äger marken? Du kollar det aldrig. Du bara går... Jag inte behöver kolla. Nej, du bara går och sjunker ner. Ja, det är mitt jobb. Men du måste validera hela kedjan av ägare. Annars är du medbrottsling. Det är det. Jag bara gör mitt jobb. Och straffet kommer inte från mig. Den kommer nästa. Tänkte jag ska få straff nu? Ja, det är klart. Ni har ju på våran mark. På våran mark kan fältet. Har vi spottat ramen? Har vi spottat ramen? Okej. Det kommer ju bara. Rama, where are you guys going now? I see me another one. Okay, where about? I'm going Shelver in here. Okay. In English. This guy's up? These two guys. Okay. Can I go? Yeah. Yeah, we must go now. För straffet kommer ju att barnen, era fruar, alla kommer bli sterila. Det är, vi ska straffa inte er. Men att ni arbetar för Bill Gates straffar. Bill Gates straffar er. Han steriliserar alla nu. Med injektionen. Man måste kolla vem äger marken. Man måste ha avtal med urfolk på varje mark. Om du inte har det, då är ni medbrottsling. Okay. Tänk på era egna familjer, urfolk. Där kör de över dem också. Tack så mycket. Och om ni översätter den. Ja, de ska läsa den. Ja, läs det. Och översätt, vi har webbsida loveorder.info. Ha det så bra. Ja, så är det. Återuppstå nu, vikingamakt. Födelsedag. Ja, får vi hoppas att hon är med oss när vi nu inreder Folkets Stockholm, Jordbro Stockholm, av dessa fina lövgranar som fälldes här idag på Victorias födelsedag. Inreder vi vår egen
Jordbro Stockholm av dessa stockar. Och eftersom folk vågar inte göra någonting, alla är så intresserade, så är det jag som rullar dem. Jag ska rulla nu den här. Är den på nu? Ska vi rulla lite vidare? Det blir en fin mötesplats för jordbrofolket uppe i Jordbro Stockholmen, på Stockholmen. Må det bli så. Må dessa träd inte vara fällda förgäves. På Victorias födelsedag. Det var den här fina lövgranen. Och den här fina rönnen. De fick inte sina bar mogna. Ja, så fint det blir nu. Så här har vi gjort ett rum. Ett fint rum med flera bänkar. Behöver bara städas upp. Men här på stenet står också de fallna trädens grenar. Och vi sörjer dem. Men de kommer nu till nytta. För nu blir det ett heligt, härligt plats här. En föreningsplats på Jordbro Stockholmen är nu invigd. Ja, det har varit en tung och underbar dag.
kronprinsessan Victorias födelsedag. Vem kunde trott i morse att på denna dag, när Sveriges flagga är upphöjd för Victoria, skulle Jordbro Stockholms helgplats bli möblerad. För den är det nu. Det är precis färdigt nu. Det är så fina stockar som är upprullade av lövgransfällningen som Haninge bostäders. Vad heter den där som sågar träd? Jag kan ju det ordet, men det har slunkit. För det var en tung dag. Arboristerna, just det. Haninge bostäder hade hyrt invandrararboristerna. För de gör vad som helst för social scoring poäng. Men inte anade de att det skulle bli möbler till Jordbro Stockholmen av det. Och det är sån underbar plats. Så tack så jättemycket alla. Haninge bostäder, arboristerna och kronprinsessan Victoria. För på denna 14 juli 2021 har det nu uppstått och invigts. Ett föreningssal på Jordbro Stockholmen. Så Sveriges flagga kommer att vara en stolt fana århundraden framåt. Tack så jättemycket till alla. Vi ser fram emot sommarens skördar och livets blommor.